Ett uddlöst Helsingborg skapade aldrig någon riktigt het målchans hemma mot IFK Norrköping. Mittbacken Validatta var närmast när han petade bollen utanför efter en tilltrasslad hönsituation. Matchen slutade 0-0. Bättre gick det för toppkonkurrenten IFK Göteborg som enkelt avfärdade jumbon Syrianska. Pontus Farnerud satte slutresultatet 2-0, framspelad av Lasse Wiberg. Syrianska börjar nu allt mer närma sig ett hopplöst läge i botten av Allsvenskan.